0-4 på tavlan, men här på presskonferensen sa du ett fall framåt. Berätta. Nej, men jag tycker Luleå matchen inte var någon no vidare. då tyckte vi var energilösa. och inte riktigt. Hade, idag hade vi en, bra energi, vi hade, det var bra, bra i båset och de pushade varandra, killarna. Liksom, och det fanns en vilja hela tiden att och, och, och försöka. Och som jag sa tidigare, jag, tycker, jag måste skilja på några saker. Jag är tränare, många andra är inte det. Uh, spelmässigt en helt okej okay match, men kampen framför målen är inte godkänd. Där vinner Växjö uh, ganska lätt mot oss. Då. Uh, första målet, andra målet och tredje målet är ganska lika. Det är instick, uh, korta passningar runt omkring målet. Vi har folk där, vi är i bra positioner. Men vi tar inte bort deras klubbor, vi tar inte bort deras kroppar och då får de stå där och slå in, slå in puckar. Det är det som skiljer. Då. Och offensivt sett kommer inte vi in på deras mål eh, som vi vill. De försvarar sig bra. Ja, min analys var att såna som Daniel Rahim och Noah Welsh försvarade sig otroligt bra om du jämför med dina backar. Ja, men eh, den jämförelsen kan man väl göra om man vill. Men, men eh, Där behöver vi naturligtvis förbättra mot, mot ett så skickligt lag som Växjö som, som hittar de där lösningarna eh, och där har vi jobbat på. Det här med att ni förlorade kampen här framför kassen, det har vi ju inte sett här på länge utan det har ni faktiskt löst ganska bra här sista tiden. Vad är det som gör att man faller tillbaka, så att säga, gamla synder? Får man säga så? Ja, nej, det, ja, det går ju upp och ner och eh, vi påpekar det här innan matchen också att vi vet att Växjö är skicklig och vill gärna hitta det där men, men ja, det, det är svårt att säga så här direkt. Eh, li, li, kanske lite över ambition, liksom att man blir, ska visa och så där och så gör man kanske inte sitt, sitt klart sitt eget, man kanske hjälper andra och då kanske det blir lite överarbete. Det är väl en, en liten förklaring jag kan ha nu i alla fall. Det var otroligt rörigt här i laguppställningen innan matchen, det skickades nu ut två, tre olika versioner. Vad hände? Eh, nej, det som hände var att eh, vår, fys vår fysiokille kom och sa att, eh, att Alvarez eh, hade blivit sjuk så han eh, åkte hem. Eh, och då kom Max, Max Görtz som inte skulle byta om då och då fick vi ja, be honom göra det då, och, och skulle vara med och sen eh, gjorde han illa sig på uppvärmningen då så att eh, då kunde inte han vara med och då fick vi, då fick vi ta ner Jens Olsson eh, och då fick han byta om och spela. Så att det var lite rörigt, att stämmer. Ja, Jens Olsson han var ju inte ens med ute på isen och värmde upp utan han slängde sig in typ fem i tre eller någonting. Ja, oh, var nog tio över tre. <laughs> ja, nej, men det är som du säger. Men jag tycker att han hanterade den situationen ganska bra. Hur, ja, precis. För att han var ju som sagt petad och fick helt plötsligt kliva in och spela så han hade liksom ja, ställt in sig på att sitta på läktaren. Det blev ju en väldigt annorlunda situation. Eh, ja, det är klart att det blir det. Men, men det, det kanske inte går varje gång. Men någon, gång, någon enstaka gång kan det gå att göra det. Och han hanterade det på ett professionellt sätt. Lerby och kallades ju tillbaka från Pantom-insatserna idag. Om vi börjar med Lerby så, så äh, har han äh, lite situationer som vi behöver titta på tillsammans med han i lugn och ro. Han behöver äh, putsa på en del saker. Mackan äh, försöker och sliter och jobbar och, och äh, är på rätt väg tycker vi. Det är en framtidsman. Du hade ju faktiskt tänkt att ha Robin Alvarez sidan om där som trettonde e från början. Hur gick tankarna kring det? Nej, det var så att eh, Robin skulle sitta som, som extra för och aktuell för att hoppa in och eh, sen försvann ju han så den, det, det gick ju inte. Så att säga, inte. Ja, men vad var tankarna när du hade honom som 13? Vad var motiveringen? så att säga? Eh, ja, motiveringen är väl någonting som jag, som jag eh, tar med Robin först och främst.